Två. Kör. Då har vi dem iväg i dagens tionde lopp. Galopp inledningsvis som ett Oton och snabbast till ledningen två LGS Formella. Som andra nummer ett Oton. Tredje nummer tre Lils Nicolina. Fjärde nummer fyra Engdala Seniora. Och femte nummer fem Skojett. Ända fram är det nummer två LGS Formella som leder. Utvändigt om denna nummer ett Oton. Sedan luckan ner till tredje som är nummer tre Lils Nicolina. Längre ner följer fyra Engdala Seniora och nummer fem Skojett. Det är fortsatt nummer två LGS Formella. Utvändigt pressar nu nummer tre Lils Nicolina. Har vi ledarskiften. Diskvalificerad nummer ett Oton. Lovisa Sens Alm. Som andra har vi nummer två LGS Formella. Tredje nummer fyra Engdala Seniora. Luckan är till nästa som är nummer fem Skojett och därefter nummer ett Oton. Och vi är på väg ut på sista bort och långsidan med nummer tre Lils Nicolina. Som andra fortsatt fyra Engdala Seniora. Uppe som tredje nu nummer fem Skojett. Därefter nummer två LGS Formella. Därefter nummer sex Metallica. Diskvalificerad nummer fem Skojett Amanda Gustafsson. Vi är på väg in i sista sväng med nummer tre Lils Nicolina. Jagas närmast av nummer fyra Engdala Seniora. Som tredje har vi nummer fem Skojett, därefter nummer sex Metallica Z. Infoupplopp med nummer tre Lils Nicolina. Leder fortsatt med ett par längder före nummer fyra Engdala Seniora. Det är 100 meter kvar till mål för nummer tre Lils Nicolina. Försöker göra nummer fyra Engdala Seniora, men allt jämt nummer tre Lils Nicolina.